4306 e Norman Fredell. Centimeter service, scrivervi centimeter. Fira, so plus et dar, so plus fira dar, so have 182, 186. Det räcker, ni behöver inte tänka på den. Och sen har vi negativ, minus där, då har vi 174, 170. Ni behöver inte tänka på den. Okej, okay. Hur många procent är kortare än 178? Kortare, hur många procent är kortare än 178? Så i A kan vi se redan att det är 50%. Varför det? Här är medelvärde. Medelvärde 188. Så alla dessa, den här som jag visar nu, är 50%. Därför det hela är 100%. Så den här är 50%. Mellan 178 och den här, som de pratar nu, den 178 och 182, som vi ser här, har vi den, så det 34,1%, eller bara 34. C, längre än plus den, så har vi 13,6%. Adderar med 2,3%. Så har vi 15,9% eller 16%. Ni får skriva om ni vill ha 16%. Mellan 174 och 182. Okej, det betyder att den här. Jag kanske kan ta en annan penna så att vi ser vad vi pratar om. Den här. Alla dessa. Okay, det betyder att vi har 34,1% adderar med 34,1% och det är 68,2%. E. Kortare än 170. Så den här och den där. Allting då. Det betyder den här. Allting den där. Så det blir 2,3%. F. Kortare än 180 cm. Eller längre än 186. Det vill säga båda. Båda är svansar där. Jag kan ta en annan penna igen. Där. Den här svansen. Och den här är svansen de pratar om. Oj. Vad har hänt med min igen? Ah, det är lite tråkigt med när där. Så. Så har vi 2,3%. Adderar med 2,3%. Är lika med 4,6%.